Tjena och välkomna till ett nytt avsnitt av Hembrinner för alla. Och idag så ska vi brygga lite öl. Och vi ska göra nu brukar vi ju brygga faktiskt från hela vägen liksom. Med malten och allt det här. Och det gör vi inte idag för att jag har lite stressiga tider och sådär. Så att när jag ändå var och beställde den här rödvinsatsen som vi bryggde i förra avsnittet, så passade jag även på att för att det är helt dött på ölfronten hemma nu, så tänkte jag att jag beställde också ett sånt här Mantons kit som vi har gjort förut, som blev fantastiskt gott. Och den som vi gjorde sist i informationsbladet här då, så bryggde vi Hazy Zesty Fruity IPA. Den här som ni ser här. Och den videon har vi på en annan, eller den videon finns i den här kanalen också såklart. Lägger en länk till den där nere om ni vill se på den. Men den var ju fantastiskt god. Smakar ju nästan så bra som om att man hade bryggt det själv hemma liksom. Så med det i baktanke så tänkte jag att det får vi köpa det här kittet. Nu har jag faktiskt inte heller något minne av vad den här kostade. Men jag lägger också länken till det här ölkittet nere i beskrivningen då. Detta är ju beställt från PGV. Och det har ju legat nere länge sedan de kursade. Men jag har läst en del rykten om att det skulle vara Humlegården som ligger bakom nystarten då. Och här har vi en etikett som säger Humlegården. Så det ligger väl någonting i de påståendena. Så det här är ju ganska enkel bryggning. Vi har maltextraktet står i diskhon i skållhett vatten för att mjuka upp. Extraktet är ju väldigt segt och sirapaktigt. För att det ska bli lättare att få ner i jäsinken då. Sen så har jag även värmt 4 liter vatten på spisen för att skölja ur de här burkarna och kunna lösa upp sockret lättare. För detta ryggsockret får vi med också i paketet. Och det är där vi stannar idag. Vi ska såklart tillsätta jästen, och jag tror det var en Safale 05 om man inte minns fel. Ja, Safale US 05, klassisk öljäst. Jag tänkte ett tag att jag skulle köra i jag har ute i frysen har jag fryst ner Voss Quake-jäst, som Quake är menat min favoritjäst när det gäller ölbryggning. Men i och med att detta är en kitbryggning så får vi ju såklart brygga enligt innehållet i kartongen för att ni ska veta hur det blir om ni själva köper kartongen sen. Sen då så ska det ju i en liten strumpa här. Det är en sån här för humlen då. Humlen som medföljer. Jag tror det var Columbus. Det är Summit Hop. Vet inte det faktiskt. Och Chinook. Så de här 3 påsarna ska i sen och vet du det? Ner i jäsinken när det är några dagar kvar. Så torrhumling helt enkelt. Så ja, det är väl inga konstigheter där tänker jag. Vi ska köra igång med att hämta jäsinken och så ska vi också hämta de här burkarna. Så ska vi se om vi kan få ner dem i jäsinken. Hoppas att de har blivit lite mer lösa nu då i konsistensen. Så det är någonting. Då ska vi se om vi kan öppna de här. Jag har de här. Vi ska lite kokande vatten snart. Så jag har de här lite mer värmeskyddande handskarna. Jag planerar ju inte att röra någonting med de här vantarna, men de är ju fortfarande desinficerade och sådär. Så ska vi se om det är bra konsistens på det här nu. Ja, det var hyfsat löst. Jag har stått i diskhon här nu i varmaste vattnet som jag kunde få fram i kranen i typ 10 minuter ungefär. Så det var lite tjockare än vad jag trodde faktiskt. Jag trodde det skulle vara lättare. Så vi nöjer oss med den så länge.
Så går vi på nästa. Luktar ju fan jävligt gött redan nu faktiskt. Så där kör vi nästa. Sen så har jag ju som vanligt, jag brukar laka när vi kör fullkok liksom på öl, så har jag mitt litermått som vi brukar använda för att laka ur det sista ur vörten. Och idag så ska vi använda samma litermått för att få ut det sista utav vårat extrakt. Så på sidan här då så har jag förberett en kastrull med kokande vatten. Och just nu så spelar det ingen roll om det är alltså, jag har ingen gäst här eller någonting sånt här inne, så att det spelar ingen roll om det är kokhett här. Ut allt eller? Ja, det är lite kvar, ser ni. Jag skulle höja upp den lite till. Det är bättre. Ja, sådär. Nu var den tom. Kör vi på nästa här då. Det är ju förvånansvärt mycket snabbare att brygga en sån här öl än vad det är att göra en fullbryggning då med malt och allting från start. Med väskning och lakning och allt sånt där. Men man kommer ju faktiskt förvånansvärt nära resultatet med typ, ska man säga, i alla fall 5 gånger så lite jobb. Så att nu är det ju inte heller förunnat alla att ha ett hus och stort kök och sådär. Så att därför så är det ju också bra för er som kanske bor i lägenhet då och kunna brygga den här typen av ölsatser. Så efter det här då så ska vi ha ner med vårt bryggsocker. Och jag har väl kanske 2,5 liter kvar på det kokande vattnet. Vad fan vad jävla liten sax jag tar fram. Så där. Ser ni någonting här i nu eller? Ja, lite. Där. Det är bättre. Vi kör bara i det här rätt i, tänker jag. Så blandar vi sen. För att jag har ju även en desinficerad ballongvisp som är nästan vårt favoritredskap här i köket. Det kan man ha till mycket. Så du ser att detta är ju som en typ sirap här nu. Så det är därför som vi har nytta av vårt uppvärmda vatten. Ska ju lösa upp sig fint här. Jag väntar, ska få lite mer blandat först innan jag får i resten av vattnet. Jag ska till nästan upp. Det är syfsat upp. Eller utblandat. Eller om man ska säga alla redan. Så kör vi på sista vattnet här nu då. Ja, det blir perfekt där. Allting utlöst. Eller utlöst. Vad säger man? Upplöst. Jag ska prata om utlösningen här i kanalen.
sådär någonting tror jag. Vi är färdiga. Ska vi toppa upp det här med vanligt vatten då? Ja, då ska vi toppa upp det här då till en 20 liter. Kör jag samma burkar nu så värmer jag de här nu så ska vi se om det var tempo här. Samtidigt kör vi lite syre nu då när vi backar eller häller ner vattnet här ganska hårt. Så där är jag upptoppat med kranvatten till 20 liter. Och det ska väl bli bra. Vi är snart färdiga ju. Det är ju helt sjukt att man kan bygga det snabbt. Jag vet inte var vi var när vi började. Kan ni spola tillbaka och kolla på början av videon. Vad klockan var när vi började. Om man nu såg den då. Men vi ska såklart köra lite blandning till här. Att det säkert är utblandat med vörterna. Vi kommer ner i botten lite så. Får ner lite syra också nu. Jag vispar här. Nu står det ju också i beskrivningen att man ska ta en temperaturmätare för att man inte ska hälla i vattnet om det nu skulle vara så att musten är för varm. Vilket den inte är här nu känner jag. Den är nu snarare för kall. Så att vi har väl för kallt vatten här hemma för att det skulle bli varmare än typ 21 grader. Så det är inte så mycket mer att göra än att vi klipper upp jästpaketen och så strör vi det över. Skulle tagit ett hydrometervärde kanske, det hade varit intressant. Så vi har lite koll på vad det kan bli i alkoholhalt. Jag får mig la ner den här innan. Ja, jag ska kolla, bara luda av den. Ja, vad fan, det stod ju precis bakom jäsinken. Så tar vi ett test här innan vi faktiskt kör ner jästen. Det brukar jag vara dålig på ibland och missa. Kan det vara. Det brukar räcka med 80-100 ungefär. 80. Jag klagar på den här jävla slutan varenda jävla video. Det brukar gå men det är inte aldrig lätt. Sådär ja. Vänta tills skummet har lagt sig här. 1,062 blev det. Och inte för att det kommer smaka gott, men jag vet inte varför jag utsätter mig för sånt här. Men vi ska väl nog smaka på det här. Ja, inte jättegott. Ganska lovande ändå för att väldigt sträv var den ändå i smaken. Vilket kommer båda gott inför den här bryggningen då. Jag gillar ju sträva drycker, vare sig det är IPA eller viner liksom. Det ska vara torrt och strävt, min åsikt, eller det är ju min smak såklart. Men det ska väl bli bra, hoppas den kommer ges ut mycket då. Nu är det ju ändå
väldigt mycket socker i den här, så att förvånansvärt sträv var den. Men det gillar vi ju. Så att det är inte så mycket mer att göra än att strö över gästen här. Jag tror inte det stod någonting speciellt i instruktionerna om den. Och jag nu la den någonstans. Här ligger de. Nej, ingenting annat än så. Vi strör på gästen här ovanpå skummet. Och det sista vi gör då, det är att vi tar våran jäsingspackning här. Gör ytterligare lite startstämp på den för att vara helt säker. Öl är ju väldigt känsligt för sånt här, så att vi sätter på den där. Kör vi en runda till på vårt jäsrör också för säkerhets skull. Och så tror den är lite för stark, den här startsamlösningen. Jag ska fylla på med lite vatten till. Så där någonting kör vi. Kanske det kommer rent utav att vi behöver inte droppa ner onödiga grejer här i jäsinken bara. Och så kör vi den här lilla skyddet för ingången till jäsröret. Sådär. Och så var vi färdiga med första steget i denna bryggningen. Väldigt enkelt faktiskt. Och jag tycker att alltså man behöver inte gå all in för ölbryggning så som gör inte jag heller egentligen jämfört med andra. Men detta är ju skitbra och ett sätt att komma igång och få en smak i alla fall för hur det är att brygga hemma. Och med tanke på att den blev fantastiskt god sist, hoppas vi att det blir samma sak med den här då. Och det är ju perfekt projekt. Om man vill ha lite kul öl och god öl och kunna skryta för sina kompisar och sådär. Att man har gjort det själv, vilket man nästan har. Även om man inte gjort det helt från början. Ja, ni förstår vad jag menar. Men ja, det här är skitbra tycker jag. Tur att det finns sådana här ölsatser. Jag har ju också någon typ av hat är ju väldigt stort ord, men ganska stort ogillande till de här ölsatserna som Cooper har gjort, som jag började med typ när man var i 1800-årsåldern och brygga. Aldrig lyckats med att få en sån bra, medans de här andra nya grejerna faktiskt är toppkvalitet skulle jag säga. Och det är väl premium, vad säger de själva? Ja, det är Mantons flagship kits. Så att det ska bli bra det här. Så ja, vi avslutar för dagen. Ska inte dra ut på det här för länge. Vi ses i nästa avsnitt och så prenumererar ni om ni inte gör det redan så att ni inte missar nästa avsnitt då. Så får ni se hur det går vidare med den här ölen. Så ha det gött då, så ses vi om några veckor eller så. Hej hej!